Väldigt vacker utsikt. Ja. Här är fint. Underbart vacker. Ja. Är det grant? Stora. Mm. Är det inte svårt att koncentrera sig på arbetet? Med den här utsikten framför sig. Ja, man blir van. Väldigt vacker. Ja, det är sällan man ser såna här numera. Vilket? Hästar. Ja, jo, det är inte gott om dem. Han är 18 år. Så han har snart gjort sitt. Ja, där är sonen, förstår jag, som ska ta över. Nej, det tror jag inte. Det finns ingen framtid i det här som det är nu. Det är för litet. Hur stor är egendomen? Ja, det är inte många tunnan inte. Men ni lever ju billigt här på landet. Ni får ju mycket gratis till hushållet. Kött och potatis och ägg och... Det får vi skatta för. Skatta? Jajamensan. Vi får skatta för allt det vi använder i hushållet också. Varenda lite mjölk. Hugger vi ved i vår egen skog får vi skatta för den också. Jo då. Ja, det är väl bara symboliskt, va? Och vi får betala omsättningsskatt för allt vi äter också. Men skogen ger väl bra med pengar? Nej. Det är för dyrt och för avkastning och framkörning. Så det blir inte mycket över om man inte gör allt själv. Ja, ni kan verkligen beklaga er. Det finns inte många som har det så eländigt som ni. Med subventioner och skördeskadebidrag. Subventioner, de är väl mest till för de som köper varorna? Nej, det är väl inte riktigt, va? Det är väl bönderna som är subventionerade, inte konsumenterna, va? Vi kanske inte ska störa längre. Nja, fick vi bara ordentligt betalt för våra produkter så skulle det inte behövas några subventioner. Ja, men det kanske skulle bli för dyrt för konsumenterna. Ja, det är ju också en metod. Jag undrar vad industrivarorna skulle kosta om industrin använde 100-åriga framställningsmetoder. Bertil. Jag menar, man måste ju följa med sin tid. Jag har ju ingenting emot museer, men vi kan ju inte låta halva landet bli ett museum därför att det råkar vara några som trivs i den här miljön där de är uppfödda. Eller hur? Vi måste nog åka nu. Ja, tack för att vi fick störa. Det var trevligt för barnen. Adjö. Hur skulle det se ut om en del yrkesgrupper skulle bli fridlysta? Så har vi haft det i alla tider och så ska vi ha det i fortsättningen. Hur skulle det gå? Bertil. Ja, det var inget illa. Jag menar inget illa. Jag brukar säga vad jag tycker. Ja, det är en fin gård här. Det finns mycket att göra här. Ja, gör då. Säg, vad jobbar ni med? Jag är på en annonsbyrå. Reklam. Vad ska ni göra nu då? Jag ska till Oslo på en konferens. Lycklig resa. Tack. Fick de lära sig någonting nu? Nej. Fick de klart för sig att du kan allting bättre? De går och påtar i jorden, det är ju rena medeltiden. Mamma, kan du flytta till landet? Ja, den är mjöliga sort, men den är väldigt fin i smak. Kan du ha den där stora? Så. Oh, ja. Vill du ha en till? Ja, så.
Endast en. En öl. Och det är ju startmotorn som har gått sönder. Tack. Är den sönder nu igen? Jag tror vi får köra upp den till verkstaden. Tror inte jag kan laga den. Trassel med den där hjälpstämmet. Jag ställer att den är ny också. Tack. Erik. Det är besvärlig by det här. Svårt att få någonting uträttat. Jaså? Ja, det finns bara underlag för en bärkraftig enhet. Är det den där gården? Nej, den är störst. Men det är ingen som vill fortsätta där. Mm. Ja, den äldste sonen är... Ja, det är något fel på honom. Alkoholiserad, tror jag. Ägaren är snart 70 år. Nilsken fan. Gammal kommunalpump. Mm. Rabiat, det går inte att diskutera med en. Så det där är ingenting att satsa på. Men det är inte dit vi ska, gudskelov. Det är de här småbönderna som är det stora problemet. De biter sig fast som iglar. Vi får inte flytta på dem. Vi får väl skära loss dem. Eller är det inte så man gör med blodiglar? Häller man inte fotogen på dem? Strukturförändringarna inom lantbruket har under de senaste åren blivit allt mer markanta. Speciellt är det fallet i skogslänen där lantbrukare med mindre företag tidigare i stor utsträckning haft kompletterande sysselsättning inom skogsbruket. Genom skogsbrukets snabba mekanisering har möjligheterna att erhålla dessa sidoinkomster minskat. En del lantbrukare har därigenom kommit i ett läge där de måste överväga att antingen söka göra sitt jordbruk mer lönsamt eller skaffa sig annat arbete. Till länsarbetsnämnden har knutits en samrådsgrupp som ska ägna sig åt jordbrukets arbetsmarknadsfrågor. I denna samrådsgrupp ingår representanter för LRF, Lantbruksförbundet, den ekonomiska föreningsrörelsen, Lantbruksnämnden och länsarbetsnämnden. Man har inom gruppen funnit det ytterst angeläget att lantbrukarna får en allsidig information om de möjligheter som samhället erbjuder för att underlätta en eventuell omställning. Lantbruksnämnden och länsarbetsnämnden har därvid avdelat vardera en tjänsteman för denna informationsverksamhet och dessa är beredda att personligen besöka de lantbrukare som så önskar. Det bör understrykas att dessa tjänstemäns uteslutande uppgift är att lämna råd och informationer. Det är självfallet den enskilde lantbrukarens egen sak att bestämma vad som kan vara bäst för honom och hans familj. Upplysningsvis kan meddelas att ett 25-tal lantbrukare inom er kommun begärt och erhållit information. Länsarbetsnämnden, var det så? Ja, just det. Ja, här söker vi inga arbete för att vi har fullt upp med arbeten då. Ja, det förstår jag. Här har inte jag något ärende. Men vi brukar ha en massa höjningar. Det är inte så stort. Det här är ju... Ja. Jaha. Ja, det ser ut. Så har vi större. Hur långt ska det gå då? Ja, det är så. Jaha. Det. Och så har vi kod. Jaha. Tänker du fortsätta arbeta här? Ja,
Det är meningen att det ska bli tvåfamiljsjordbruk då så småningom. Det kan gå fort det. Ja, då behövs det verkligen arealtillägg om det ska bli bärkraftigt, inte sant? Ja. Och nya ekonomibyggnader. Är det meningen att det ska bli sån där koncentrerad rationalisering då? Nej. Därför det vi inte pigga på här. Nej, det är inte aktuellt med några KR-jordbruk här i området. Men det bör gå upp till en 50 hektar ungefär. Och en 20-25 kor och en fördubbling av skogsarealen. Vad ska vi ta det ifrån då? Ja, jag medger att de håller hårt på sina tunnlar här omkring. Men jag tror att det ska lätta snart när de inser det enda förnuftiga. Vad skulle det kosta? Ja, jag kan inte ge några kalkyler så här på rak arm. Men jag tror nog att lantbruksnämnden skulle gå med på lånegarantier. På ett ungefär? Ja, för att få fram en bärkraftig enhet. Det brukar röra sig om en 250-300 000. Åh, herregud. Ja, sen beror det ju på hur mycket maskinparken behöver utökas. Men problemet just nu är att jorden sitter lite fast runt omkring här. Det är ingen större säljvillighet. Är det Ragnar? Ja. Det är Evert, du. Jaha. Hej du. Ja. Hörru du, lantbruksnämnden är på åsen nu. De kommer över hit sen. Jag tänkte om du kunde titta över och prata med dem ett tag. Om det här är sista avslaget. Har du tid med det? Jag kommer direkt. Ja. Sätt upp vägspärrar. Ja, det är bra. Tack så mycket för det. Hej då. Hej. Ja, det här är alltså vad vi kan rekommendera. Ni kan väl tänka över saken och se om ni kommer till samma slutsats. Om vi fortsätter som förut då? Med samma areal? Ja, det är klart ni kan göra. Men då kan det inte bli fråga om lån till några nya ekonomibyggnader. Nej, vänta nu. Stopp lite. Måste vi fördubbla arealen för att få ett lån till nya uthus, va? Då finns det bara två saker att välja på. Vi får väl elda upp de gamla uthusen så vi får ut brandförsäkringen. Eller också får vi väl gå och skjuta ett par grannar så att vi får köpa deras areal. Farfar. Jag kan inte se något annat. Det där var lite väl drastiskt kanske. Men jag tror nog det ska lösa sig så småningom. Med lite lugnare metoder. Ja, här inne har vi en besvärlig gosse, men han kanske mjuknat något eftersom han har kallat på oss. Ja, bilar har de. Goddag. Då ses vi igen då. Ja, just det. Dag och dag. Välkommen. Jaså, det är utropningsnämnden som är i farten. Kärt barn har många namn. Jag har blivit ombedd att komma hit. Ja, det här är min kollega i länsarbetsnämnden, Erik Nilsson, herr Dahl. Ja, kan vi... Ja, vi går in i rummet. Ja, tack. Jag har fått det här pappret. Om informationen, ja. Ja, just det. Så har jag fått ett annat papper här. Från länsbostadsnämnden. Det är avslag på min låneansökan. Jaså? Ja, jag hade ansökt om ett lån för att bygga ett nytt hus. Ja, vi har ju 4 ungar och det börjar bli lite det här och skraltet är det också. Så var det meningen att min frus föräldrar skulle flytta hit. Och, ja, vi behövde verkligen ett större hus. Men nu har jag fått det här avslaget från länsbostadsnämnden och de hänvisar till lantbruksnämnden. Det är ni som ligger bakom det här, va? Bostadsnämnden begär en yttrande från lantbruksnämnden i såna här ärenden, ja. Det är rutinen. Men det är inte lantbruksnämnden som avgör. Ja, ja. De följer era rekommendationer. Det är brukligt, ja. Det är ju för jävligt. Ni stoppar att jag köper in mark. Ni stoppar att jag bygger om uthusen. Nu får jag inte ens bygga ett nytt hus att bo i. Vad får jag göra egentligen? Lever vi i ett fritt land, ja, eller? Bara... Ja, men det är ju för jävligt, rena förföljelsen ni håller på med. Men får jag köpa mig en begravningsplats då? Jag förstår att du är bitter. Jag förstår dig fullkomligt. Men du måste förstå oss också. Ja, vi har våra regler att gå efter. Vilka regler sen? Om bostadsnämnden begär en yttrande så kan vi bara säga som det är. Att egendomen här är inte bärkraftig, vi kan inte stödja den. Ja, vi kan inte göra några undantag för då begår vi tjänstefel. Ja, det är ju diktatur det här. Jordbrukspolitiken grundar sig på ett riksdagsbeslut som är fattat i demokratisk ordning. Ja, vi kan bara följa de direktiv vi har fått. Skrivbordskonstruktioner! Det är vad vi har att arbeta efter. Ni står inte på marken. Ni svävar i det blå. Ni arbetar efter rena fantasiberäkningarna.
Eran främsta uppgift är att avfolka Sveriges landsbygd. Ja, ja, det där har vi redan diskuterat. Ni hindrar unga familjer som har alla förutsättningar. Jag tror inte vi ska tala om det nu. Förstår ni inte vad ni ställer till? Jag trodde du ville ha information. Att det var därför du bett oss komma hit. Ja, vad har du att föreslå då? Vad tycker du att jag ska göra? Ja, när det gäller egendomen är det inte mycket att tillägga. Du kanske har någonting att fråga om. Har ni någonting annat än jordbruket att arbeta med? Ja, på vintern har jag ju skogsarbete och så sågverksarbete på sommaren. Så vilket sågverk? Elofsrud. Ja, det ligger 3,5 mil härifrån. Jaha. Men ja, nu börjar det bli... Då bolagen här, de börjar med såna här avverkningsmaskiner. Huggningsmaskiner och processer eller vad det heter, så det börjar bli ont om jobb i skogen också. Det är klart, det finns ju bondskog att hugga, men det är ju många om den. Det där sågverket... Ja, det är litet. Allting är för litet här kring. Är det med avgångsvederlag i Perssons fall? Har du haft arealtillägg eller övergångsbidrag för 1966? Nej. Har du haft leveranstillägg då? Ja. Har du haft 16 130 kronor i nettoinkomst eller 50 000 kronor i förmögenhet? Nej. Mm. Är brukningsenhetens åkerareal större än 2 hektar och mindre än 20 hektar? Ja. Har du tillträtt som ägare före den första i första 67? Ja. Och mantalsskriven har du varit här och hel förtidspension har du inte haft. Har du efter den 30/6/67 frånträtt brukningsenheter på sätt lantbruksnämnden kan godkänna? Nej. Nej. Men du har alltså goda utsikter att få avgångsvederlag om du lämnar in en ansökan. Mm. Hur mycket är det då? 6 000 kronor. Om det blir bifall. Jag har varit med om att dela ut uppodlingsbidrag. Nu får vi betalt om vi låter det växa igen. Utvecklingen? Fin utveckling. Man känner sig som en parasit. Ibland är det marigt det här jobbet. Man undrar ju. Omskolning. Omskolning, vad menar du då? Ja, det är vad de har att komma med. Skit i dem du. Vi klarar oss nog. Ja. Nej, jorden väntar. Vi ska flytta härifrån. Nej, ska vi inte. Tyvärr så ska jag inte det, vem har sagt det? Han får på i rummet som pappa pratar med. Det bestämmer väl inte han? Det gör han väl. Jag visste inte. Det gör han visst det. Det gör... Vad fick du igen? Jaså, det är dags för vårbetet. Nej, det är faktiskt kon vi försöker med i år. Vad är det för bakläxa? Vi får väl se vad det blir när det kommer upp. Om det kommer upp något, ja, det vet man inte. Ni bönder är alltid så pessimistiska. Det är väl klart att det kommer upp. Vi tar inget för givet. Som man sår får man skörda. Man skulle så lärdom istället. Det vore nog säkrare det. Som föll på Helleberget. Åtminstone ger det en bättre pension. Något så. Ja, där fick han till det. Ja, sista ordet fick han också. Ja. Stannar du hemma i sommar?
Ja, jag vet inte jag. Du tar dagen som den kommer. Den första späda grönskan, vad vacker den är. Va? Den späda grönskan, sa jag. Jag såg ett av de där flygplanen över Bolagsskogen idag. Så vad då för flygplan? De sprutar ut gift för att bli av med lövskogen. Jag undrar vem det är som ska bli halvblind i år. Så är det någon som har blivit det? I en grannsocken här. Det var ett gammalt par som bor bort på skogen. De tittade upp när det kom ett sånt där besprutningsflygplan och fick sån där smörja i ögonen. De fick väldigt ont i ögonen och synskador båda två. Men inte var det besprutningens fel, nej då. Det var en ren tillfällighet att de fick ögonskador i samband med besprutningen. De kan inte klara sig själva längre. Men bolaget är helt oskyldigt. De var så bra advokater, sig. Bären kan den inte äta längre. Men det viktiga är att bolaget får ut större vinster. Jag undrar, vågar en titta upp mot himlen längre? Det här det är bagateller för dig. Du som har varit ute i världen och sett. Men vad är alltså då, niger du? Gammal vana. Men generationen är väl uppfostrad den. En av mina bästa elever genom tiderna. Att hon inte fick fortsätta att läsa. Det var synd. Nej, jag tycker inte om att stå så här. Det är för många som ser oss där. Ja, det är räddare att tänka på. Kan inte två grannar prata med varandra? Ja, vad skulle vi ha att prata om då? Nej, du var inte dum. Vi kan väl åka in till stan en dag. Har du druckit? Nej. Skulle vi gå där hand i hand? Tills vi mötte någon härifrån? Tänk om du kunde sätta mig för bredvid mig här och åka med mig till... Ja, till vad då? Det är ett par personer där inne som skulle flyttas. Nej, jag orkar inte höra det där. 8:30, vanliga stället. Gris. Gris. Gris.